har vi 4 till då och ett annat häng. Så det här är hela 1 decimeter horn i tjocklek. Sen är det 1 decimeter pannben bakom det. Och bakom det, det då? Ja, det jag kommer till det. För bakom det så är det som en enda stor luftficka, som ett tomrum typ. En airbag som täcker deras hjärna då, som är som en valnöt i storlek. Ja, men det är så. Ja. Och jag menar denna byn, det finns en anledning varför den...